folket behöver såna som Lapp-Nils, syndare, spelmän, fyllon. För annars blir det för tråkigt. Någon som vill dansa? Ja! Vill att du ska veta att jag inte vill gifta mig med han Olof. Och vad tycker herren om felan och dess locktoner? Odudaktigheten! Far! Det är ju bara musik! Ja du Nils, vad tror du om upplägget? Vems herre? Inte min! Så låt synden och musiken flöda. Dansa, dröm, älska. Det är väl trots allt vad vi kan begära av livet. Nils! Du är inte längre någon simpel sockenlapp. Du är spelmannen Lapp-Nils.